11.52. Nu har vi fyra stycken kaffe. Ett mugg kaffe. Ostfralla som kostar 2x. Havrekaka som är x plus 5 kronor. Och ljus x plus 7 kronor. Bestäm priserna om en kaffe och en ostfralla kostar lika mycket som ett glas ljus och en havrekaka. Så kaffe först. Kaffe. Och en ostfralla kostar lika mycket som ett glas ljus x plus 7 och havrekaka plus x plus 5. Och som ni ser nu den ekvationen, så har vi 3x där på vänster led och vi har 2x plus 12 på höger led. 2x är mindre, så vi vill bli av med den. Flytta den på ena sidan. Minus 2x där. Så har vi x är lika med 12. Det betyder att kaffe kostar 12 kronor. Ostfrölja kostar 24 kronor. Det är två gånger så dyrt. Och havrekaka kostar 17 kronor. Det är 5 kronor dyrare än kaffe. Ljus är 19 kronor. Det är 7 kronor dyrare än kaffe. B-frågan då. B-frågan. En kaffe och en havrekaka är 8 kronor billigare än en ostfralla och ett glas ljus. Den här är billigare. Det är många tycker olika sätt på den här. Men jag presenterar hur ska man. Två sätt att man kan göra kaffe först. Så har vi x och havrekaka plus x plus 5. Är lika med. Jag tar bort den. Jag ska ta bort den här. Är lika med, skriver jag där. Och sen det ska vara ostfralla 2x. Och ett glas x plus x plus 7. Som vi ser nu här. Den här leden är dyr just nu. Dyrare. Och den här leden. Den här leden. Det är billigare just nu. Så det är inte balans just nu. Så för att balansera. Jag ska göra vänster led till dyrare. 8 kronor dyrare istället. Alltså plus 8. Då blir det balans. Det finns ett annat sätt att göra det. Till exempel. Jag skriver om det. X plus 5. Är lika med 2x plus x plus 7. Det finns en annat. Vänster led är billigare. 8 kronor. Och höger led är redan dyr. För att balansera den, jag ska göra den lite billigare. Så det kan man göra så. Det är lite svårt för eleverna att begripa den här. Men om ni läser den här så kanske ni kommer att förstå. Därför det måste vara balans. Dyr, billigt. Och det är inte balans, så jag måste göra det dyrare. Billigt och dyr. Och jag måste göra det billigare också. Okej? Okay? Det är lite kanske svårt att begreppa just nu. Men jag löser en liten här sista då. En liten här. Jag löser ekvationen en liten här. Så har jag 2x plus 5. Är lika med 3x minus 1. Heter det. Och 2x just nu är minst. Så jag ska bli av med den. Genom att ta motsatsen. Så har vi x minus 1 är lika med 5. Och då minus 1 vill vi bli av med också på den sidan. Så flyttar vi på andra sidan. Genom att addera motsatsen. Då blir det 6.
Vad säger den här till oss nu då? Kaffe skulle kosta 6 kronor. Och Sfralle skulle vara 12 kronor. Och den här skulle vara 11 kronor. Vi skriver så. Och den här skulle vara 6 plus 7. Det är 13 kronor. Skulle vi titta nu då? Gå tillbaka på den här nu då. Kaffe och havrekaka. Kaffe och havrekaka. Det kostar 17 kronor. Alltså den här är 17 kronor. Och den andra nu då. 24 heter den. Osfralla och glasljus. Så 12 och 13. Det är 25. Den här kostar 25 kronor. Är den högerled 8 kronor billigare då? Svaret är ja. Det är 8 kronor billigare. Och det här är fortfarande 17. Och den här är fortfarande 25. Det är fortfarande 8 kronor billigare. Det är därför att jag har tagit bort 8 så att det blir balans. På första ekvationen där. Jag har lagt 8 så att den ena sidan blir lite dyrare så blir det balans. Hoppas att ni ser anknytningen på den förhållande mellan dem. I sen då. Så 2 ostfrallor är 14 kronor dyrare än ett glas ljus. Så 2 ostfrallor. Ostfrallor. Se, förlåt. 2 stycken då. 2x är 14 kronor dyrare. Alltså nu är det dyrare. Så ta bort jag den. Därför det är redan dyrt. Så jag kan ta bort den. Ett glas ljus. Så x plus 7. Den här är x. Och då har vi förenklat den. Så har vi 4x minus 14 är lika med x plus 7. Och flyttar vi x då. Den här. Genom att ta motsatsen. Så har vi 3x minus 14 är lika med 7. Och sen har vi plus 14 där. Plus 14 för att bli av med den. Där här blir 0. Den där blir 0 också. Så har vi 21 3x. Sen dividerar vi med 3. Dividerar vi med 3. Så har vi x är lika med 7. Då kostar det. Ett kaffe 7. Ostfralla är 14 kronor. Havrekaka är 12 kronor. Ljus är 14 kronor också. De är lika dyra. Alltså ostfralla och ljus lika dyra.